Jag och Sebbe är så pass gamla att vi spelade OG Sonic-spelen en hel del. Ja, men vi är inte så bekanta med Shadow. Yep. I Sonic the Hedgehog 3 får Team Sonic inte bara möta Dr. Robotnik igen, utan även igelkotten Shadow. Har vi recenserat båda Sonic-filmerna tidigare? Nej, jag tror bara förra. Bara förra. Vi var inte så stora fans av ettan. Nej, mycket mindre tvåan. Ja, tvåan var ju skit. Den var ju fylld med partier där människorna tog allt för mycket plats. Än en gång, de är i vår värld. Vad fan bryr sig? Vad händer med den fina djuren? Alla djuren som Sonic ska rädda? Jag vet ju att det är en kostnadsfråga. Men jag tycker det är vansinnigt dåligt val. Ja, Super Mario gjorde det. Ja. För guds skull. Då kan väl ni också göra det. Ni skam. Den här gången så är det Dr. Robotnik tillbaka. Men här har vi också Shadow. Som vi nämnde i introt så har vi inte spelat så många spel med Shadow. Men han är ju tydligen en fan-favorite. Ja, overpowered verkar det som också. Ja. Sonic har ingen chans. Nej. Teleporting och alla Sonics krafter typ. Och Keanu Reeves röst. Ja. Det är en kraft som ingen annan har i den här världen. Idris Elba, som spelar Knuckles, kommer nära. Han är en väldigt bra röst och han har ändå rätt underhållande repliker tycker jag. Men någonting som jag tänkte på med den här filmen är att jag har byggt upp min egen fantasy world med Sonic. Alltså när jag satt och spelade de här spelen och lyssnade på den musiken framförallt som jag fortfarande älskar och kan lyssna på liksom separat och fortfarande gå in i min påhittade Sonic-värld. Det här är inte de karaktärerna som jag har hittat på. Och då inser jag att jag måste släppa det där. Jag måste släppa det som jag alltid har trott och önskat att Sonic, Tails och Knuckles och Dr. Robotnik har varit. För att tydligen så är de inte alls i närheten av det. Det har ju kommit väldigt många Sonic-spel sedan vi slutade spela Sonic-spel. Ja, absolut. Och mycket har ändrats. Jag har ingen specialkunskap om de nya spelen. Det är säkert så här, jag vet inte. Det finns ju något 3D-spel där Sonic springer runt i den riktiga världen. Jag har ju sett de animerade grejerna som har kommit. Det finns ju en animerad serie som heter Sonic Sat AM. Okej. Nej, men jag har alltid tyckt att det är så jävla coolt. Vad är det där? Är det en robot? Vad är det för namn? Saturday morning. Så det är inte så coolt. Däremot, gå in och lyssna på den intromusiken. Återigen så är det ju inte speciellt mycket musik med här. Det är lite hints, men det är lite mer så här, minns ni hur löjligt det var? Lite så. Det är så här, nej, alltså, don't fuck with the music. Det är liksom den som gjorde typ 50% av Sonic-spelen för mig. Det är bra musik. Ja. Det är nästan underskattat Sonic-musiken. Ja. Så det är mycket fokus på Sonic som karaktär och hur ball han är, framförallt jämfört med Super Mario till exempel. Men musiken är väldigt fin. Det som slår mig när jag tänker på Sonic-spelen om man jämför med Super Mario igen, det är att Super Marios värld är lite mer utvecklad. Rent storymässigt. Jag minns egentligen inte att jag tänkte så mycket på världen, alltså story. För mig var det bara kul att rulla och slå sönder saker. Och sen så kom Robotnik och så vann man. Och sen så kom ringar, men ja, det fanns så roliga grejer i Sonic-spelen. Men någonting som ett annat som jag satt och tänkte på var att jag var inte förbannad, uttråkad eller irriterad lika mycket den här gången som förra filmen. Det här var mycket mer underhållande än förra filmen. Men det nådde inte riktigt upp till att jag skulle klassa det här som en film som jag vill se igen. Däremot av de här 3 filmerna, så om det är någon så är det den här jag kommer se igen. Okej. Får jag fråga dig vad du tyckte var underhållande? Det var inte lika mycket människor. De var ute i rymden en del. Det är många fler karaktärer. Alltså det är mer fokus på Sonic, Tails, Knuckles och Shadow då. Han har en backstory som jag tyckte var intressant och ganska vuxen. Ganska modig, helt ärligt. Det fanns en story också här med Dr. Robotnik och hans farfar som dyker upp som också var intressant. Jim Carrey med. Alltså, Jim Carrey med. Men det är, återigen, det är Jim Carrey. Ja. Det är inte Dr. Robot. Nej. Det är Jim Carrey och Jim Carrey. Men Robotnik har väl ingen? Vad har han för personlighet? Jag minns inte att han... Nej, men jag ser honom bara som riktigt, riktigt ond. Och han kapslar in små djur. Och rysk. Ja, Robotnik. Det låter ryskt. Men det är mycket, så fort människorna kommer in igen, då är det så här... Ja, det är så cringe. Okej. Jag frågade dig för jag ville att du skulle förklara först vad du tyckte var underhållande med den här filmen. Jag håller med om att den är underhållande, hur Sonic och de andra karaktärerna rör sig. Alltså de har lagt ner energi den här gången på verkligen så här. Det är fett ballt att se. När Sonic rullar och de slåss liksom han mot Shadow och allt det här. Det är riktigt, riktigt coolt. Men om jag tänker på andra animerade filmer så tycker jag manuset till den här filmen är extremt lat skriven.
det här är ett manus som man har skrivit väldigt snabbt. Allt är stereotypt, det går väldigt snabbt alltihop. De drar i våra heartstrings lite grann med lite tillbaka blickar och så, men det är väldigt enkelt gjort. Och sen slänger de in Jim Carrey. Men det är lathet här. Ja. Mycket lathet. Jim Carrey sa ju efter förra filmen att jag tänker pensionera mig. Om det inte dyker upp ett manus i rent guld, då kommer jag tillbaka. Och så kommer Sonic 3 och då tänkte jag så här, dude, då hade jag ju inte sett filmen än. Men bara, Sonic 3, är det ditt guldmanus? Tydligen så skickade ju de manuset i guldskrift till honom. Aha, okay, ja men då är det ju roligt faktiskt. Det var lite kul. Han får ju också mycket utrymme. Precis, han får vara sig själv. Ja, dubbelt upp. De hintsen av den här filmen som jag alltid har önskat när det kommer till Sonic. Jag önskar att det var mer av det. Det är lite det mörka, ondskan, det händer någonting som faktiskt betyder någonting. Inte att det kommer massa människor. Fucking människor. Ja. Ni är så här keffa. Ja. Förstör ni allting för? Ja, för om vi pratar om människorna så är det liksom som att de agerar som det är för barn. Och det är ju för barn. Det är väldigt barn. Men det är liksom inte så här, när någon är ledsen, då är det så här, just nu är jag ledsen. Och det är helt okej. Det är inte genuint. Det är inte genuint och det är inte stort nog. Den enda som verkligen broderar ut är Jim Carrey. Och han gör det to the extreme så att det går inte att ta riktigt seriöst. Stundtals så kommer det fram. Och så här, okej, men fan. Han kan ju. Varför får han inte? Varför tillåter ni honom att vara så extrem? Jag tror att hans karaktär hade varit betydligt mer intressant. Han kan ju vara mer dramatisk. Ja, han är ju skills. Ja. Men det är en barnfilm, Sebbe. Ja, jag vet. Det är en barnfilm och jag märker vad det här barkar åt så jag drar av plåstret först. Det är inte en rekommendation från min sida den här filmen. Jag säger så här, av alla de här 3 så tycker jag är den bästa. Och jag vet att min brorson älskar Sonic och framförallt Shadow. Han tyckte om den här bioupplevelsen. Men jag kan ju säga så här, jag kollade lite på siffrorna. 1, 2, 3, hur det går. Visst, de har gått upp i budget, men å andra sidan så spelar de in mer och mer varje gång de kommer ut. Så att det här är den mest framgångsrika Sonic-filmen. Så jag kan ju tänka mig att det kommer komma fler Sonic-filmer i framtiden. Ja, och de har lagt upp för det. Ja, och det som är synd här, det är tyvärr att jag hade sett fram emot en reboot istället. Ja. En reboot där de hade börjat om i den världen som Sonic ska vara. Ja. Så ja, någon gång får vi recensera Sonic 4. Ja, antagligen. Ja. Toppen. Ja, men då får vi helt enkelt se om Jim Carrey väljer att pensionera sig efter den här filmen istället. Medan vi väntar på det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.